Hej och välkomna till en ny video på min kanal. Idag ska jag göra något jättekul. Jag ska åka till GK så jag tänkte att ni skulle få följa med mig. Min plan var egentligen att gå upp väldigt tidigt idag och köra tidigt. Men alltså, jag somnade så sent igår. Och sen är det liksom så bara, vad fan ska jag vara där när de öppnar? Alltså, det behöver jag inte. Så nu är klockan 8. Så jag lär väl vara framme vid 9. Det här kommer nog även vara en av de sista videosarna ni ser mig i den här väldigt fula hårfärgen som jag har just nu. För jag ska nämligen färga håret. Och självklart ska ni vara med på det också. Jag har ju haft uppsatt hår nu konstant i typ 3 veckor. Och jag orkar inte längre så jag har det ute idag. Men åh, alltså jag mår så dåligt varje gång jag ser mig i en spegel eller vad som helst. Jag vill inte ha den här färgen. Men nu så kör vi till Ullared. Jag är egentligen framme. Det ser ut som att det är ganska mycket folk. Jag är inte jättetaggad. Det regnar som fan och jag har ingen jacka. Jag har även inte ätit idag. Så jag är rätt så hungrig just nu. Så jag tänker att jag ska ta det jag behöver i början. Och när jag hittar ett fikaställe så ska jag äta lite frukost. Jag tänkte att jag skulle börja borta bland färggrejerna. Nu känner jag mig ganska nöjd med min shopping. Jag har inte hittat allt jag ville ha. Men här är typ alltså fullt länsat överallt. Här har vi hela kalaset. Det blev 3548. Hur det står. Så nu ska jag ta in det här i bilen. Och självklart ligger här massa skit också. Alltså jag har inte ätit. För att det var så mycket folk där inne så jag pallar liksom inte så här behöva ställa ifrån mig vagnen och gå och äta någonstans. Jag ville bara härifrån. För alltså det är hemskt att vara på GK:s när det är mycket folk. För det är liksom, det är ingen mening med att vara där för att man ser ändå inte grejerna för att alla är i vägen. Så jag köpte en sån här liten smoothie som jag tänkte festa på nu på vägen hem. Jag var faktiskt väldigt besviken denna gången nu när jag var där för allt var slut typ. Alltså det var så här länsat överallt. Så det var jättemycket grejer som jag så här ville ha. Men som jag inte kunde köpa för att det var helt slut. Och liksom så här, jag orkar inte stanna kvar här i flera timmar för att de kanske fyller på. Det orkar jag liksom inte göra. Jag vill gärna vara här en så kort tid som möjligt. Men nu ska jag åka hem i alla fall. Så ska ni få se vad jag har köpt för något kul. Jag är äntligen hemma. Det tog jättelång tid att köra hem. För att det var vägarbete och så var det omvisning av vägen. Och jag väntade på att bli omvisad i typ en halvtimme. Det tog lång tid. Här är alla påsarna. Jag försökte ändå hålla det ganska sorterat. Här är bara mat. Städgrejer. Blandat. Jag ska visa allting jag har köpt. Men det kommer bli en lite så här tråkig, slarvig haul. För att jag tänker inte... Jag kommer faktiskt inte visa er närbilder på allting jag har köpt. För jag har 4 fulla påsar och jag orkar faktiskt inte filma närbilder på allting. Men jag tänker att vi börjar med matpåsen. För det är väl det som är typ tråkigast. Skorpor. Det är jättegott till te och så smör och ost på. Så lite så här kvällsfika. Jag köpte jättemånga Marabou-choklad. Jag vet inte riktigt varför. Men de är lite billigare där. Så jag tänkte varför inte. Marabou är gott. Har vi Marabou till resten av året. Såna här kakor köpte Sebbe. För de tycker han om. Jag köpte såna här jättenchex. Det är nice att ha. Hemma bara om man vill ha ett litet chex till kaffet. Eller något sånt.
Jag vet inte varför jag köpte dessa, men det är typ så här rån till glass. Sen så köpte jag 3 såna här förpackningar med chai latte. De här är faktiskt jättegoda. Inte så goda som Espresso House chai latte pulver, men de är ändå goda. Så jag köpte vanilj, karamell och kryddig. Jag köpte en sån här kaffesirap i hasselnöt. Jag köpte 6 stycken snabbnudlar. Jag älskar snabbnudlar, alltså det är så jävla gott. Sen så köpte jag kolasås och chokladsås. Jag köpte 9 burkar med bikarbonat. Och det är för att jag använder bikarbonat när jag städar. Så det går åt ganska mycket. Och så köpte jag även 4 förpackningar med Oatlys i kaffe. Här är även mitt kvitto. Jag köpte 2 stycken skålar. Innan har de haft, vi har ett sånt porslin sen innan som är typ brunsvart. Men där var ingenting kvar av det. För egentligen tänkte jag köpa 1 tallrik av det. För att en av våra tallrikar gick sönder i flytten. Men vi har märkt att vi har velat ha lite fler skålar. Så de hade de här. Och de tyckte jag var jättefina. Så jag köpte 2 såna. Här är en sak som jag köpte till Selma. Hon har en sån här sen innan. En sån här liten leksak. Men hon har bitit av fjädrarna. Så jag tänkte att jag köpte en till henne. Kolla här. Jag köpte till dig. Ja, leksak. Leksak. Ska du ha den där? Det är hennes favoritleksak. Hon tycker om den jättemycket. Jag köpte även 2 såna här muggar. Jag har velat ha muggar utan öra. Så de här tyckte jag var fina. Såna här hårsnuddar till Sebbe. Jag köpte såna här ögonbrynskit till min moder. Sen så köpte jag 3 nagellack till mig själv. Ett lite lila och ett rosa och sen ett vitt. Jag köpte 2 sprayflaskor och de här är i glas. Så det tänkte jag var lite trevligt. Varför går alla på mig? Nej, men jag har bara sett sprayflaskor i plast. Så när jag såg att de var i glas så tänkte jag att det var bra. Det är bra att ha om man vill göra någon egen rengöring eller egen fönsterputs. Nu är jag lite mat bland grejerna. Fast detta räknas också lite som en städgrej. Bakpulver, det funkar jättebra till att hälla ut liksom på madrasser eller i soffan för att fräscha upp tyget. Så det här är både till att äta och städa med. Jag köpte 2 förpackningar med såna här tvättpåsar. Vi har faktiskt inga, så jag tänkte det kan vara bra att lägga BH i. Bland annat om man har bygel, för om de kommer ut så förstör man ju hela tvättmaskinen. Såna här matpinnar. Jag var på jakt efter såna här i metall. Men det fanns det inga. Men det var såna här i trä. Och även de här trä kan man ju använda flera gånger. Jag köpte någonting som var väldigt välbehövligt. Och det är ett sånt här dra på lakan. Vi har bara 1. Och det är lite jobbigt när man tvättar det. Och kanske vill använda det direkt. Det är någon gång när jag har liksom så här tvättat våra lakan ganska sent på kvällen och så har man velat gå och lägga sig, men det går inte för att lakanen är inte torr än. Jag köpte en sån här appliceringshandske till brun utan sol, alltid bra att ha. En sån här som man bara kan sopa upp saker med. Vi har ingen sån här och det är ändå bra att ha om man till exempel slår sönder ett glas eller någonting, om man vill kunna få upp glasskärvorna och sånt. Det är inte så bra att ha det med dammsugaren ju. Så bra att ha. Jag köpte en sån här tvålpump. Jag tänkte att den här ska jag ha till diskmedel. För den vi har i köket just nu, den börjar bli så äcklig. Hela korken, den blir liksom inte ren. Den ser bara äcklig ut. Och vi har faktiskt haft den i 3 eller 4 år. 3,5 år tror jag nog. Så jag kände att det kanske var dags med en ny fräsch. Jag köpte en sån här turbanhandduk. Min som jag har gått sönder. Så jag kände att jag får faktiskt unna mig en ny. Så jag hoppas att den här är lika mjuk som den andra jag hade. Jag köpte såna här vad heter det? Ja, men såna här som man öppnar och så är det något geléet i som doftar. Det luktar lite suspekt i vårt kök. Och det har det gjort sen vi flyttade in här. Så
Jag vill gärna ha någonting som står i köket. Som luktar lite gott. Och sen så har vi ju även kattmaten i köket. Och kattmat luktar inte jättegott. Så då kan det vara nice att ha en sån här. Jag har köpt en sån här diskpropp. För vi har ingen i vår diskho. Bakplåtspapper, alltid bra att ha. Det behöver man alltid. Såna här formar till när man bakar. Ett paket tandkräm. Jag vet att jag köpte fler paket. Men de har nog handlat i en annan påse. Men tandkräm är verkligen någonting som vi alltid köper när vi är på GKs. Och gärna flera förpackningar. Så att man bara har liggandes hemma. För tandkräm är en sån sak som helt plötsligt bara tar slut. Och så har man inte det. Och då är det jobbigt. Så då är det bra att ha många hemma. Sen så köpte jag även en sån här nagelborste. Så man kan tvätta av sina naglar. Jag tänkte att jag ska ha den här vid... på vasken, så man kan tvätta. Nu när jag har lite längre naglar så är det ibland svårt att få bort all skit. Och så köpte jag ännu fler hårsnuddar till Sebbe. Då fortsätter vi på blandat påse nummer 2. Jag köpte ganska mycket tavelramar för jag ska göra en tavelvägg i hallen senare. Jag ska ju renovera hela hallen och... det kommer ni inte missa, det kommer ni få se, men det är lite längre fram i framtiden. Men jag tänkte när jag ändå var där och tavelramarna var ganska billiga så tänkte jag, då kan jag lika bra köpa på mig några. Så jag köpte 2 i den här storleken och så köpte jag 2 i den här storleken, lite mindre. Och sen så köpte jag 2 stycken som är helt fyrkantiga, eller... en kvadrat. Och jag har ju samlat på mig lite ramar. Lite här och var. Lite second hand och jag har tagit lite hos mina föräldrar. Sådana som de inte använder och sånt. För att jag vill ha tavelramar i lite olika storlekar. Och olika mönster och färger. Och det är ändå ganska stor del av väggen som ska täckas. Så jag kommer behöva några stycken. Och här var de andra tandkrämspaketen. Denna gången när jag åkte dit så har jag liksom så här. Köpt saker som vi behöver här hemma som har varit slut länge och som vi liksom så här, har handlat på andra ställen för att vi inte har varit på GKs på länge. Men ändå såna här grejer som jag tycker om att ha hemma och ha på lager. Jag har köpt färgpennor. Jag har inga färgpennor. Jättekonstigt för jag hade jättemånga innan. Men jag tror aldrig jag tog med dem när jag flyttade hemifrån. Så de ligger väl någonstans hos mina föräldrar kanske. Men ja, jag köpte de här. Jag vill ha dem till min almanacka. När jag planerar mina veckor och sånt så vill jag kunna måla lite. Och så det ser lite roligare ut. Jag köpte även överstrykningspennor. Alltid bra att ha samma sak. Jag tycker om att ha såna här när jag planerar. Jag köpte såna här memo pad. Memo cube heter det. Jag köpte 2 såna här förpackningar med döv hand. Tvål. Den här luktar jättegott. Det är typ min favoritdoft på handtvål. En sån här röd hårbomb för att jag ska färga mitt hår. Och jag behöver fylla på med lite röda pigment i håret innan jag gör det. De här var jättesöta. Såna här mys-tofflor. Jag vill ha det när jag, efter jag har duschat, tar på mig. De här var jättesöta. Rosa. Och jättemjuka. Jag köpte en sån här vit polotröja på deras basic avdelning. Jag har velat ha vit och svart polotröja jättelänge. Men jag har inte hittat någon som jag så här direkt har tyckt om. Jag köpte även då också en svart. Sen så hittade jag ett sånt här mysset med byxor som är ganska så vida. Och det var jätteskönt material. Också då en matchande hoodie. Jag älskar ju att ha myskläder på mig. Men jag har inte så många myskläder. När jag hittar såna här som är så här mjuka och sköna så brukar jag försöka slå till. När vi flyttade så har alla våra kökshanddukar försvunnit. Jag har ingen aning om var de har tagit vägen. Jag är ganska säker på att jag har plockat upp dem. Och vikt in dem och lagt dem någonstans. Men jag har ingen aning om var. Alltså jag har letat överallt men jag kan inte hitta dem. Jag köpte 4 stycken. De här 3 är mer gröna och så en beige. Det var bara en beige kvar, annars hade jag tagit en till. Som jag sa innan så var det typ så här länsat överallt. Så
När jag hittade såna här saker som jag tyckte om, typ kökshanddukar, så var det typ bara fula färger kvar för att allting var slut. Jag köpte en sån här vattenflaska. De här är jättebra för att de håller både varmt och kallt. Jag har redan en sån här, men ser bara väl att ha en jättelänge, så att jag köpte en till honom också. Jag köpte sån här grytunderlägg. Det har vi väldigt dåligt med här hemma, så det slår jag till på. Växtnäring, den här kostade bara 14 kronor, så det var lite billigare än vad det kostar på plantagen. Ja, jag brukar ge mina växter växtnäring en gång i veckan. Detta var ett väldigt spontant köp. Det här hade jag egentligen inte tänkt köpa, men när jag såg det så tänkte jag att det var bra att ha. Det är en sån här slipmaskin. Och eftersom jag ska renovera köket sen och det kommer bli ett jäkla slipande på luckorna och sånt här, och stå och göra det för hand känns inte jättekul. Så de hade den här. Så jag köpte faktiskt den, och jag har ju maskiner från det här märket, så jag har redan batteri till den. Och sen köpte jag även såna här sandpapper till som man sätter på. Glasgrej till mobilen. Det jag har just nu är helt sönder. Jag brukar få byta de här ganska ofta, för att jag tappar min mobil väldigt, väldigt ofta. Men det som är bra när man har ett sånt här skal är ju att det är den här glasskivan som går sönder och inte glasskivan på mobilen. Hårborttagningskräm. Jag brukar använda den här mest på armarna. Jag tycker det är smidigast. Torrschampo. Korken ligger i en annan påse. En sån här stor batist torrschampo. Min favorit deo, det är den här från Barnängen. Jag tycker den är jättebra. Den luktar väldigt gott, luktar väldigt milt, vegansk, kostar 10 kronor. Så jag brukar köpa på mig den här, det är alltid den här jag använder. Den är ganska svår att hitta också, för innan har man haft typ på Rusta och sånt här, men de senaste gångerna jag var på Rusta har jag inte hittat den. Och det finns på Ica och sånt, men jag vill inte betala typ 20 kronor mer för den än vad jag vanligtvis gör. Små post-it-lappar till mitt lilla kontor. En eyeliner till min moder. Sen så köpte jag en sån här Lumene CC cream till mig själv. Jag älskar den här. Den är så fin på huden. Den sitter så bra under dagen. Jag har den just nu. Jag använder alltid den här. Skubbhandskar, alltid bra att ha. Få bort lite döda hudceller och typ brun utan sol från kroppen. För jag tänkte faktiskt börja med brun utan sol igen, tror jag. Det har jag inte använt på jättelänge. Fotsalt. Jag älskar att göra fotbad. Det gör jag ändå ganska ofta. Så vår är snart slut. Så det fick bli en till. Sen så hittade jag den här serien från Garnier som jag har pratat om. Med shampoo, balsam och inpackning. Och jag tog den här banan. Den är för torrt hår. Jag har hört väldigt bra om den här. Så jag vill väldigt gärna testa. Jag har funnit mig en ny hobby. Och den hobbyn är att städa. Så jag köpte väldigt mycket städsaker. Så lite såna här... vad fan heter det? Diskborste. De här tänkte jag ha till... alltså när jag städar. Och de här är till att diska. En sån här mikrofiber grovmopp duk. Jag tycker om de här, jag har såna här sen innan. Mikrofiberdukar, de här är också jättebra. Jag älskar mikrofiberdukar. Blöta dem, för att jag kan inte ta i det här materialet när de är torra. Det är så äckligt. Får rysningar bara jag tänker på det. Men om de är blöta så är det jättebra att bara torka av allting med. Jag använder såna här hela tiden när jag städar. Tre tandborstar, de här tänkte jag också ha till städning. Det här är jättebra att ha när man vill komma åt i små utrymmen där man inte kommer åt annars. Så det är skitbra med tandborstar. Jag köpte mig en sån här dammvippa. Det är ingenting jag äger sedan innan. Och den här har jag sett reklam på. Så den verkar bra. Så jag köpte då vippan. Och sen sån här extra som fångar upp skiten. Mikrofibersvamp. Tänkte att det kan vara bra att ha. Wettex-dukar eller diskdukar. Och det här är de bästa. För de här håller genom allt. Jag använder inte de här som engångs, utan när jag har använt dem, som den som jag har till disken bara, den brukar jag slänga in i diskmaskinen och tvätta. Men de som jag använder till städning, de slänger jag in i tvättmaskinen och kör på 90 grader. Och liksom, de här, de håller genom det.
Så såna här kan man ha skitlänge. Detta är någonting som jag aldrig har testat innan. Och det var någon skrubbpulver. Rengör, avkalkar, tar bort envis smuts. Så jag har bild att man kan ha den i badkaret, i vasken, på spisen. Ännu mer bakplåtspapper. Plastfolie. Det här har jag velat köpa länge. Vanish Crystal White någonting. Ska ta bort fläckar på vit tvätt. Och alla vita tröjor vi har fläckar. Alltså ni vet så här fläckar som det blir när man har på sig vita grejer. Att huden färgar av sig på vita kläder. Så jag vill prova att tvätta dem med det här så att de fläckarna försvinner. Avfallspåsar. Jag tror jag köpte 10 såna här. Lite fler såna här muffinsformar. Jag köpte 4 stycken såna här linnespray. Jag använder de här väldigt mycket. För när jag tvättar så använder jag inte sköljmedel. Och jag tycker om när det jag har tvättat luktar gott. Så jag brukar alltid spraya på sånt här istället. Sen så tycker jag även om att spruta det typ på soffan eller i sängen eller när man har städat. För det luktar väldigt, väldigt gott. Och som jag sa så använder jag ju inte sköljmedel. Men jag har märkt med vissa kläder som vi har att de blir väldigt stela. Ja, typ helt hårda. Och man ska ju inte använda sköljmedel för det är inte bra för miljön. Men jag känner att jag måste använda sköljmedel ibland till de specifika kläderna för att det blir inte bra. Så jag köpte det här sköljmedlet och det här sköljmedlet. Sen så hade de inte grönsåpan som jag brukar köpa. Jag brukar köpa Grumme. Men det hade de inte så denna gången fick det bli Spar grönsåpa. Köpte 3 såna här. Och sen så köpte jag en gulsåpa. Och alltså såpa kan man ju använda till allt. Jag använder här till allt. Städa toaletter, städa vaskar, torka golvet. Alltså allt använder jag såpa till. En diskmedel, för det behöver man ju alltid. Jag köpte faktiskt en sån här allrengöring. Med citrusdoft. Dofta. Oh helvete vad luktar citrus. Det gillar jag nog inte. Men jag tänkte att man kan ju skifta upp det lite och använda det här till golvet ibland och så. Och så köpte jag WC-ren. Jag brukar använda såpa till det men jag tänkte att jag kan köpa en sån här. Den luktar faktiskt ganska, eller den luktar i toalett men det luktar ändå gott. Ja, det var faktiskt alla sakerna jag köpte på GKs. Jag hoppas i alla fall att ni har tyckt om den här videon. Glöm inte att prenumerera på min kanal så ses vi i nästa video. Hejdå!